Ja, men vad roligt att se er alla här denna frukost. Det är den tredje politikerfrukosten inom Fossil för Sverige. Och idag har vi äran att ha Märta Stenevi här. Varmt välkommen. Tack så mycket. Och vi sitter på Samverket som är då myndigheternas co-working place. Så här träffas vi och har mycket interaktivitet mellan olika myndigheter och även näringslivet. Detta är som sagt tredje samtalet. Och de här samtalen går ut på att bara försöka förstå hur olika partier och personer tänker. Och Fossil för Sverige vet du har ju tagit fram 22 färdplaner för att ställa om Sverige. Och vi har ju egentligen en ganska bra kartbild över hur vi kan göra. Men vi är ju alla otåliga. Det är panik på planeten. Så att jag kommer ju att försöka vara lite nyfiken på hur vi ska lösa det här helt enkelt. Och hur vi kan öka tempot i klimatarbetet. Första frågan tänker jag så här. Du har varit med ett tag nu och ni har suttit i regeringsställning. Om man tänker sig hur man skulle tänkt för 4 år sedan. Man då skulle börja och ställa om Sverige eller fortsätta ställa om Sverige. Jämfört med hur det skulle kännas nu att gå in och ta makt efter valet. Är det lättare eller svårare tror du att liksom ställa om Sverige? Hur är stämningen i landet? Hur ser förutsättningarna ut? Politiskt, praktiskt, opinionsmässigt? Men först så kan man väl säga, jag fick rösta första gången 94. Jag har gått och funderat lite på det där taget, därför att det är intressant att tänka på om man då hade satt igång, för vi visste ju allt vi vet idag redan 94 egentligen. Om man då hade börjat fatta beslut, då hade vi kunnat göra omställningen i ganska lugn och maklig takt, några procent per år, och liksom låtit som marknadskrafter spela på ett långsamt och som är hanterbart sätt. Nu är vi ju inte riktigt där, utan nu är vi ju i en position där det faktiskt börjar bli rätt så bråttom att få ner utsläppen, och takten behöver bli betydligt, betydligt snabbare. Och därmed krävs det också mer, och det krävs framförallt mer i vad ska man säga, övergångslösningar. Om man jämför med att om vi skulle gå in nu efter valet, så är ju ändå väldigt mycket på plats. Väldigt mycket förändringar gjorda i lagstiftning, i regelverk. Nu blir ju den stora utmaningen att hålla i och öka takten. Så att det är mindre som behöver börja som från början, som vi gjorde 2014. Men däremot så finns det ju en väldigt risk att man lutar sig tillbaka nu. Och det ser vi ju väldigt tydligt också i det politiska landskapet, att det finns en önskan om att kan vi sluta tjafsa om det här, och det här löser sig väl av sig självt och så. Men är det någonting vi ser väldigt, väldigt tydligt, så att det finns alla möjligheter att nå målen, men de kommer inte att nå sig av sig självt, utan det kräver nu att vi håller i och ökar takten. Och ni har ju skarpare mål, va? Alltså 2045 är ju Sveriges formella mål. Ja. Och ni har 2035. Och det här är klimatneutralt Sverige. Ja, nära noll. Nära noll. Ja. Därför att det här, och det hänger ju ihop med att klara våra åtaganden i Parisavtalet. Parisavtalet var ju liksom ett ord på allas läppar efter att det hade undertecknats, men har ju försvunnit lite ur debatten, men är ju oerhört viktigt. Och vi möter ju ofta, jag möter ju ofta frågan, ja, men vi Sverige som ett litet land, och vad spelar det för roll, och det är så lite utsläpp. Men Parisavtalet handlar ju om exakt detta. Hur de länder i världen som har orsakat mest utsläpp och har bäst förutsättningar att faktiskt klara omställningen, de ska ta det ansvaret. Och där är ju Sverige ett jätteviktigt land. Så att klara åtaganden i Parisavtalet och slå fast att det ska vi reda, det blir en väldigt, väldigt viktig del av den globala omställningen. För att det är lätt att föreställa sig hur det skulle börja låta ifall land efter land i västvärlden börjar komma tillbaka och till världssamfundet säga, fast vi pallar inte riktigt. Vi tycker att det här blev lite för jobbigt. Nu blev bensinen lite dyr, så vi tänkte att vi skiter i Parisavtalet. Den situationen är inte rolig att tänka sig i ett globalt perspektiv, därför att då blir det oerhört svårt att övertyga länder med mycket sämre förutsättningar varför de ska göra sin del. Blir det jobbigt tror du? Alltså, att fixa 2035, är det en smärtsam väg? Liksom, kommer folk ut och kroka rygg lite och känna att shit, det här var tufft? Nej, jag tror att det är
Nej, det behöver absolut inte bli smärtsamt. Mm. Jag tror att det är en väldigt falsk bild som också är uppmanad. Tvärtom så ser vi så enormt mycket nytta. Vi pratar jättemycket om målkonflikter i klimatarbetet. Men väldigt sällan om alla de synergier som finns i klimatarbetet. Och hur mycket fördelar och nyttor man har när vi får gjort omställningen. Mm. Det som är kruxet eller det som är utmaningen, det är ju själva övergången. Mm. Det är ju att man får ett system som hela tiden tittar på den lilla människan, tittar på individen, att man inte hamnar i kläm utan får övergångarna att fungera. Och det är ju en jätteviktig roll för det offentliga och för staten att mjuka över de övergångarna. Vad är det för brygga som är jobbig, tror du? Sådär, i övergångs? Det känns att det ser rätt bra ut, så det kommer att bli ganska skönt kanske helt enkelt. Mm. Men det finns vissa utmaningar, så bryggor som kan vara lite skavsår eller friktion. Ja, men jag tänker, vad kan det vara för exempel på sån där? Ett typiskt exempel det är att om vi ska fortsätta låtsas som att vi kan använda fossila drivmedel i framtiden. Mm. Då lurar vi också in väldigt många människor i att kanske investera i en ny dieselbil. Mm. Det kommer att bli oerhört smärtsamt. Mm. Därför att oljemarknaden, världsmarknaden, det kommer fortsätta vara fluktuerande priser. Det kommer fortsätta komma prischocker varje gång det händer någonting i omvärlden. Här har vi ett jättestort ansvar, tycker jag, från alla de politiska partierna att peka på att det där är inte vägen framåt. Mm. Vi kommer inte ha en framtid med fossila drivmedel därför att det fungerar inte för klimatet och för omvärlden. Mm. Utan vi måste hitta den övergången. Så länge man håller i en retorik i att det här är en del också av framtiden, så lurar vi människor. Mm. Och vi lurar in dem i oerhört kostsamma lösningar där man istället kan hjälpa in i billigare lösningar som sänker kostnaderna för transport framåt. Och det här tror jag det är ett exempel. Ett annat exempel är när vi pratar om energieffektiviseringar i den politiska debatten, så låter energieffektiviseringar som att man ska frysa i sitt hus, att man ska sänka temperaturen. Det är inte en energieffektivisering. En energieffektivisering är ju att ha samma temperatur fast göra av med mindre el och därmed ha lägre kostnader. Och det är en väldig skillnad. Och jag tror att de här sakerna är ju sånt som väldigt många skulle tjäna på när vi liksom hittar bra stöd och bra övergångar. Så att kan man klara övergången, så har vi väldigt, väldigt mycket fördelar framåt i det som behöver göras. Spännande. Och det jag tolkar rätt, så känner jag då att du säger att 2035, vi kan bli fossilfria då. Det är inte så smärtsamt, vi kommer inte att lida jättemycket, men det finns vissa bryggor och kanske friktioner som dyker upp, fördelningspolitiska kanske. Innan man går in på då vad som skulle kunna vara andra hinder i den här implementeringen, tänker jag, om vi går tillbaka då, det känns som att du säger att det är lättare egentligen nu. Vi har ändå gjort ett antal saker. Vad är det som du är mest stolt över som har skett, som gör det lättare nu att starta den här mandatperioden om man får sitta i regeringsställning? Ja, men några saker har ju gjort stor skillnad. Förändringarna i ETS:en, priset på utsläppsrätter, visade ju på att styrmedlen fungerar om de blir tillräckligt kraftfulla. Och det tror jag, dels så har ju själva prisökningen stängt väldigt mycket kolgruvor i Europa, men framför allt så har man ju visat på att styrmedlen kan fungera om man ser till att systemet blir skarpt nog. Vi har sådana, liksom på pappret egentligen, rätt enkla saker som bonus-malus-systemet som satt oerhört långt inne att få igenom. Det var ju det känns märkligt nu när plötsligt alla tycker att det är toppen. Mm. Men det var ju en enorm politisk strid att faktiskt få till, det ska bli högre skatt på bilar som släpper ut mycket och det ska finnas en subvention för bilar som släpper ut lite. Egentligen en ganska enkel överföring av den här principen som så många är överens om att förorenaren betalar. Men det har ju gjort en väldigt, väldigt skillnad i transportsektorn, och idag kom det också rapporter om att det är en av de saker som håller emot utsläppsökningarna i transportsektorn nu när vi går tillbaka efter pandemin. Sen på den liksom mer makronivån, så också väldigt utskällda och väldigt svårframförhandlade stöd som Industriklivet, Klimatklivet och inte minst de gröna kreditgarantierna som var enormt svårt att få på plats. Mm. Men när de väl var på plats så tog den, liksom, det gick ju på nolltid, så var ju kreditgarantierna i första omgången övertecknade. Mm. Och där vände det igen.
Men då, vi pratade lite om det här, här innan. Här ser jag ju en fara som jag tror vi måste hålla ögonen på. Därför att om vi ska få politisk konsensus kring frågor, kring saker som behöver göras först efter att de är förda i bevis, först efter att de är implementerade, då blir ju problemet ifall vi inte har politiker som också är beredda att införa dem, som också är beredda att testa dem. Nu hoppas vi att investeringsstödet och energieffektiviseringsstödet i fastigheter, där, alltså, ja. Ja, precis, väldigt jobbigt på morgonen framförallt, ska komma tillbaka in. De ströks ju i höstbudgeten i höstas, men att de nu ska komma tillbaka in. Det är också en så här, det har varit ett fruktansvärt motstånd. Och sen plötsligt så ser man här, fast om det byggs nästan 60 000 bostäder om året med hjälp av dessa, då kanske de ska tillbaka in. Men här finns ju ett problem. Om då ingen är kvar och driver att de ska testas första gången, hur ska vi komma framåt? Så att här, det finns ett väldigt stort behov. Det kommer ha väldigt stor betydelse vilka politiska beslut vi tar om vi ska komma framåt. För det är lätt att i efterhand tänka att det är fullständigt självklart att vi ska ha ett industrikliv. Men det var det inte när det infördes, utan det var ett enormt motstånd. Oerhört hånat och oerhört nedsablat. Och idag står alla bakom det. Är det generellt eller slutsats? Det tycker jag verkar vara att man liksom kan vara rädd för saker, men man börjar köra igång så brukar det accepteras eller tyckas till och med att det är jättebra. Industriklivet, ja, det var ju mycket av färdplanerna, var ju mycket att hejade på. Precis. I industriklivet. Ja. Och det underlättar kanske också den politiska acceptansen när näringslivet är så eniga om att det här är ett bra redskap. Ja men så är det ju, och där, det är ju en av anledningarna att jag är lite fascinerad av att det är ett sånt motstånd mot vindkraft fortfarande. Att det är det lokalt och i ett närområde, det är inte så svårt att se. Men att man har ett så stort politiskt motstånd mot havsbaserad vindkraft och mot den storskaliga vindkraften, det är svårare att se, därför att där har vi ju samma situation egentligen, att det skriks efter billig förnybar el. Och här skulle det finnas alla möjligheter att möta upp näringslivet snabbare i den efterfrågan på den el som behöver komma fram snabbt. Just det. Vi kommer tillbaka till energifrågan, den är ganska het. Jag tänkte också, det är ganska kul, vad jag förstod så var det väl så att liksom, ni begärde väl utsläppsrätter, tror jag, som kompensation för vattenfallsaffären när de höll på med den. Och sen så kom ni på att de här pengarna kanske kan använda bättre, och så skapas industriklivet. Så det är intressant hur politiken hoppar sig fram och hittar ganska skojiga lösningar som inte var tanke från början. Precis, för det som hände med Vattenfall var ju att den blockerades en förändring i ägardirektiven i riksdagen. Ja. Så att vi kunde helt enkelt inte gå fram med en förändring i ägardirektivet för att lägga ner de kolgruvor som Vattenfall ägde. För det var ju som vår ambition när vi klev in i regeringen var ju att de gruvorna skulle läggas ner. Det blockerades av en majoritet i riksdagen. Och då gjorde man istället en förhandling kring hur man kunde komma åt det på annat sätt. Och därmed den stora förändringen i ETS:en. Men där man också använde de pengarna då, som sagt, in i industriklivet. Så att, ibland får man liksom hitta nya vägar. Ja. Och det ska ju sägas också att vi behöver prova. Mm. Vi behöver kunna införa och prova. Sen ska vi såklart alltid utvärdera att saker ger effekt. Mm. Det är ju fullständigt självklart. Vi ska ju inte hålla i politiska reformer som inte ger tillräcklig effekt. Men vi kan vara helt säkra på att vi kan inte föra i bevis vad som fungerar om vi inte har testat. Nej. Så att sitter man bara still och väntar, då kommer ingenting att hända. Finns det något för ditt förslag som du tycker var ganska ruttet? Sådär? Det där var ju kass. Det där ångrar jag verkligen. Eller det gav inte den effekt jag hoppas på. Nej, egentligen inte. Men jag önskar att vi hade kunnat driva till exempel bonus-malus-systemet snabbare tidigare. Där fanns ju också ett väldigt motstånd från fordonsindustrin. Det motståndet finns ju inte kvar idag, därför att nu har man produktutvecklat i kapp, så att säga. Då, när vi införde det första gången, så fanns det ett väldigt motstånd för att man var orolig för sin försäljning. Inget konstigt i det, men det gjorde att vi var långsammare in i, vad ska vi säga, i skarpheten i systemet. Och de som kommer få betala för den långsamheten kommer ju vara de privatpersoner som däremellan köpte dieselbilar. Och det är ju liksom inte, så det är ju inte företagen som kommer att få betala för det, och det är inte politikerna som kommer att få betala för det, utan det är vanliga hushåll kommer att få betala för att vi var långsamma i det. Och det kan jag tycka är jobbigt att tänka på, för att det är för varje år som går och vi inte har hjälpt hushåll och företag att ställa om, så kommer det att kosta dem mer, och det är ofta helt i onödan. Just det. Det är kul att se att folk får frukost också nu. Ja. Det heter politikerfrukost.
Ja, vi har inte fått någon frukost här, men nu är det nyfiken. Det är lite avundsjuk, känner jag. Kaffe, det är det absolut mest centrala i en frukost. Ja. Det är nästan hela närings... Men du, hur är det med det här som vi håller på med? De här industrifärdplaner och sånt. Och nu måste man vara ärlig, inte sitta här och vara snäll. Hur funkar det? Alltså politiskt, hur upplever man de här industrifärdplanerna? Och de här, ja, det här utspelen som nu görs i olika sammanhang med näringslivet. Vad blir effekten av det? Alltså jag tycker de är otroligt värdefulla och det har också varit väldigt tydligt vilket engagemang och vilja det finns i näringslivet att komma framåt, och det är ofta ganska snabbt. Det man behöver av politikerna, och jag brukar hata att prata om politiken för att vi har 8 riksdagspartier som tycker väldigt olika, så det blir alltså konstigt att prata om politiken. Ja. Men av partierna, det är ganska spretigt. Men det man verkligen skulle behöva då, det är ju stöd för det man vill göra. Och att vi kom snabbare fram med det, och det handlar ju både om elproduktion, men det handlar ju också om hur vi kan ha en lagstiftning som styr åt rätt håll. Och det här tror jag är... Det blir ofta liksom, någon slags, att i vissa sammanhang som kanske är mer miljörörelsen, naturrörelsen, aktivister, så pratar man jättemycket om systemförändring, och det är inte ett ord som kanske alltid riktigt används i näringslivet. Men i grund och botten, det var ju en av anledningarna till att jag klev in i politiken, var just behovet av systemförändring, därför att det gick inte att göra hållbara val i den rollen jag hade som inköpschef då. Det var helt omöjligt, därför att det fanns ingen ekonomi i det. Och det är ju det här som måste till. Vi pratar ju ofta om att det ska vara lätt att göra rätt när vi pratar om privatpersoner, men det gäller ju företag också. En viktig insikt dock, som också kanske, den kanske däremot är lite smärtsam som insikt, det är att vi kan inte ha en klimatomställning som också tror att man kan bevara status quo. Och status quo är inte heller sunt i ett näringsliv. Alltså en sund marknadsekonomi måste innebära förändring. En sund marknadsekonomi måste innebära att det görs plats för nya affärsmodeller och nya innovationer, och att man rör sig framåt. Och det blir väldigt viktigt. Och det är väldigt viktigt med de här färdplanerna, att man visar på de nya affärsmodeller som kan komma fram, de nya innovationer som kan komma fram, och att vi sen inte har en räddhågsen politik som istället försöker bevara den struktur som finns idag. För det kan vi vara helt säkra på, att gör vi bara mer av samma så kommer vi inte att nå rätt resultat, utan förändringen ligger i det här och är en bärande del. Vad kan det vara, tänker jag, för att liksom det hör man ju också, du har ju helt rätt i det, att allting förändras ju, det är det normala. Och vi har ju rätt stora teknikskiften med masugn och vätgas och så, men om man tänker just affärsmodeller och sånt, är det någonting du tänker på att det här luktar lite konserverat? De bör nog egentligen hitta en annan, det räcker inte med teknikskifte här måste man byta affärsidé, eller har du någon sån här spaning där du känner att det luktar lite unket helt enkelt? Ja, men kanske inte att, så skulle jag nog inte uttrycka mig, men däremot så ser jag ju väldigt många intressanta affärsmodeller som skulle behöva komma fram. Jag menar, en väldigt grundläggande som är rätt så svår att komma åt, men där är ju väldigt mycket hindras av lagstiftning idag, det är ju hur vi kan använda material. Alltså materialanvändningen idag är helt och hållet riggad på att vi ska utvinna råvara ur marken, eller på andra sätt, men ur naturen. Och så ska vi använda den, och så ska vi producera, och sen ska någonting bli avfall. Så en fullständigt linjär. Så är alla våra ekonomiska system egentligen uppbyggda idag. Och också våra tekniska system. Och ner på så här nörderinivå som vilka tillstånd man får för att kalla detta en råvara och så vidare. Så det finns ju en extremt komplex kedja i detta. Men den begränsar ju möjligheten till att ta vara på det som redan är uppgrävt ur marken. Så att vi har ju en absurd situation där vi får stora konflikter i gruvfrågor för att vi tittar på orörd natur och liksom det man vill öppna nya gruvor. Därför att det är det billigaste sättet att få fram ett material. När vi samtidigt har samma material liggande på deponi i enorma mängder. För att det är för dyrt och för olönsamt att vända förädlingen. Så att en oerhört viktig uppgift framåt för politiken, skulle jag säga, är just att vända förädlingskedjorna. Hur skapar vi rätt både möjligheter och tillståndsprocesser, men också ekonomiska incitament att vända förädlingen så att vi kan börja använda det som har varit avfall till att bli råvara igen. För att löser vi inte det så fortsätter vi på den här. Ni vet, vi brukar prata om att vi använder 4 jordklot
per år. Mm. Och det är ju sant. Det är ju inte liksom en aktivistisk slogan, utan det är ju på riktigt. Vi använder naturresurser i den takten, och det är ju ungefär lika listigt som att liksom rea av ett lager under en säsong och sen inte riktigt veta vad man ska få sina varor för. De är liksom inte superbra för affären. Men jag håller verkligen med. Jag tror också att nämns affärplanen att det cirkulära i Sverige är dålig på. Ja. Finns det då intressen som vill förhindra, tror du? Alltså finns det en maktstruktur som gör att man inte vill ha cirkulära lösningar? Eller? Nej, men det handlar vem om ekonomi. Vem är det som vinner på om det är dålig cirkulation? Ja, alltså, så länge vi bevarar systemen som de ser ut. För att vi har inte en fri marknad idag, och vi ska inte ha en fri marknad idag. En fri marknad skulle innebära väldigt mycket hemskheter. Och jag tror inte någon politiker vill ha en helt fri marknad, utan vi har ju en reglerad marknad. Vi sätter upp olika typer av ramar, incitament och styrmedel för vår marknadsekonomi. Det är helt rätt och riktigt. Det är ju frågan hur de reglerna sätts upp, hur de styr. Vad blir lönsamt på en sån här marknad? Och här hamnar vi ju i att det cirkulära idag blir inte lönsamt därför att de ekonomiska styrmedlen ligger fel. Men orsakar det, tänker jag. För det kan ju vara att de här grupperna vill inte ha det. Och så blir det politiskt tryck och så är politikerna fega. Ja, men det här jag tror att det här förändringstanken måste in. Att vi kommer i en sån, om vi vänder på de ekonomiska styrmedlen, då kommer vi ju att ha företag som får sämre lönsamhet i det. Så är det. Vilka då? Ja, de som till exempel utvinner råvara. Om vi skulle göra det betydligt dyrare att utvinna jungfrulig råvara, samtidigt som vi använder ekonomiska incitament för att göra det billigare att återvinna, ja, då är det naturligtvis företag som idag tjänar pengar på att det är billigt, kommer naturligtvis att få en sämre lönsamhet i det. Och det här, jag tror det är så otroligt viktigt att vi tittar på ett näringsliv som inte är en ögonblicksbild av exakt de här företagen och affärsmodellerna. Mm. För ärligt talat, hade vi gjort det, då hade vi fortfarande subventionerat skrivmaskinstillverkning, och det gör vi inte av en anledning. Och på samma sätt så behöver vi liksom se vad är det då för företag som behöver komma fram, och om de innovationerna ska bli lönsamma, hur gynnas de? Mm. Och hur blir de konkurrenskraftiga på den marknaden? Så där finns det ju starka motkrafter såklart. Men också då politiskt, om man ser att ja, men det här, vi behöver värna de här jobben, istället för att säga nej, vi behöver värna de människor som har de jobben. Det är inte jobben i sig som behöver värnas, det är att människor har ett jobb, och det är någonting helt annat. Därför att det gör man genom att se till att man får rätt utbildning, att just nya affärsmodeller gynnas, att det kommer fram nya jobb. Så att det perspektivskiftet tror jag är oerhört viktigt. Det är inte jobben som ska värnas, det är människorna som har jobben som ska värnas, så att de har en försörjning och en anställning. Och det innebär, det ger liksom, den tanken ger en helt annan uppsättning politiska förslag. Ja, ja. Men om man går in på den, vi kan ju ta en liten klassiker nu då. Det var ju igårdagens utspel av en ny färdplan från gruvorna. Är det så att liksom, är det antingen gruvor eller cirkularitet? Eller, nej. Så det är både och. Ja. För man kan ju ibland tycka att ja, men, cirkulärt, om det ska lösa allt, men då tänker man, men volymen är så enormt stor som ska fram med elektrifiering av bilar och sånt. Så att, vad är din bild av gruvdebatt och cirkulation? Är det? Ja, men att den blir, förlåt, nu måste jag bli lite skarp, ja, men den blir precis som så många andra delar av den här debatten så himla dum. Alltså den blir så oerhört förenklad och fördummande. Och där, liksom, vi hamnar ju i skottgluggen för det naturligtvis. Ja, men Miljöpartiet säger nej till alla gruvor alltid i alla tider. Nej, men så är det inte. Men helt klart är att det vi säger är att först återanvända det som redan är producerat. Återvinn materialen i det som inte längre fungerar. Återöppna. För att problemet med gruvorna handlar ju ofta om just själva gruvan, själva brottet. Antingen det är ett dagbrott eller under jord. Men där vi kommer ju till exempel att få en intressant ökande efterfrågan på koppar när vi ska hålla på att gräva ner kärnavfall. För vi måste ju då gräva upp koppar för att sen kapsla in och så gräva ner det igen. Då kan man ju till exempel se... På ett lite bakvänt sätt, men ja, absolut. Nej, jag ska inte raljera. Men om man kan alltså, återbruka, återvinna, återöppna gruvor som kanske då blir mer lönsamma för att vi har en ökad efterfrågan. Först när vi har uttömt de möjligheterna, ja, men då kan man också börja titta på nya gruvor. För att det kommer vi att behöva. Men idag börjar vi i andra änden. Idag börjar vi liksom i änden att vi behöver en råvara. Jag vet, vi gräver upp här. Och det är ju det som blir fedda, för att det är det absolut billigaste. Det är ingen som helst tvekan om det. Precis som det fortfarande är i många fall billigare att använda material som är
fossilbaserade snarare än biobaserade till exempel. Och det är ju det här som måste till. Det här blir ett superanekdotiskt exempel, men det var en av de stora insikterna för mig innan jag engagerade mig politiskt. Jag var ju 36 när jag gick med i Miljöpartiet. Mm. Och där hade jag suttit som inköpschef för en lågengagemangsprodukt. En så billig lågengagemangsprodukt. Det vill säga inte en produkt där man kan liksom stämpla en CSR-stämpel och få folk att betala mer för att det är hållbart. Utan, att försöka gå över från fossilplast till bioplast i en sån produkt. Det var helt omöjligt. Det fanns inte ett sätt i världen att få någon slags rimlig lönsamhet i det. För att alla tullsystem, alla handelshinder, alla styrmedel var så felriga så det blev så dyrt. Och det handlar inte egentligen om produktionen i sig. Utan handlar just om de ekonomiska systemen. Det var en sån här, det här kommer inte att lösas av efterfrågan om vi inte också är inne och riggar i systemen. Det är ett mikroexempel, men jag tror att det går att extrapolera på ganska många sätt för att peka på vad som är problemet just nu. Att det gamla är så billigt att det blir svårt för nya affärsmodeller, nya innovationer, nya produkter att ta plats. Mm. Så att när vi pratar om hur får vi ett konkurrenskraftigt näringsliv, det beror på vilken del av näringslivet vi tittar på. Och här behövs kanske en förändring i hur vi ser på handel. Mm. Vi vill ju se fler sektorer in i ETS:en. Att fler sektorer skulle behöva omfattas av utsläppsrätterna. Mm. Och hittills har vi ju agerat på ett sätt i EU gentemot omvärlden som att eftersom andra släpper ut mer och därmed är billigare så sänker vi kraven. Vi delar ut fria utsläppsrätter. Vi sänker kraven på de europeiska bolagen för att öka deras konkurrenskraft. Men här skulle man kanske faktiskt behöva börja titta på och vända på det och säga att vi kanske behöver lägga på mer kostnader på det som har släppt ut mycket även om det sker utanför EU. Och så snarare gynna då de företag och de produkter i Europa som kan ersätta de utsläppen med produkter som har lägre utsläpp. Så att börja vända på den kuttingen. Mm. Det här är därmed också lite smärtsamt för mig. Eftersom jag i grund och botten tror väldigt, väldigt mycket på frihandel. Men vi måste också ha en frihandel som styr. Och precis som vi inte vill importera produkter som är producerade med barnarbete. Eller med slavarbete. Eller på annat sätt så måste vi också börja se på klimatfrågan som en viktig del i importen. Mm. Det var kul att höra där, jag tänker också lite grann hur MP uppfattas då. Du säger ju egentligen som att cirkularitet är grunden i A-kursen, och det måste vi göra. Mm. Men B-kursen ska också göras, mer gruvor behövs. Mm. Jag tror vi har en artikel i Dagens Industri idag där det faktiskt står om att Siemens skriver under om 100%, eller siktar på 100% cirkulation. Mm. Så det är väldigt, tycker jag, bra ur debattsynpunkt. Man ser att det är inte den här svartvita bilden som media kanske ibland vill ge. Men det är en sån fråga. Våra politiska motståndare framförallt. Ja. Men att vända på det så att man behöver använda mindre ny råvara. Det är ju också ett hus, där vi är där igen. Det är det här jag menar. Där blir det utmålat som en målkonflikt. Mm. Men här finns ju en synergi. Mm. Här kan vi ju använda då mindre av ny råvara. Mindre av det där vi måste göra jättestora ingrepp i naturen och i miljöfrågor till exempel. Och istället hitta då sätt att använda LKABs projekt nu kring sina slagghögar är ju extremt intressant. Ja, med fosforn där, ja. Precis, där man menar att man kommer i princip att kunna förse EU med 30% av hela behovet av innovationskritiska mineraler för rätt lång tid framöver ur sina slagghögar. Mm. Det säger en del om hur mycket hur våra system bara har uppmuntrat att gräv upp släng, gräv upp släng, gräv upp släng. Mm. Vänder vi på det och säger, nej men använd det först. Sen kan vi gräva upp det som vi inte då, där vi inte räcker till. Det blir en helt annan, helt andra proportioner då. Och det ökar ju lönsamheten för LKAB, så att de måste väl jubla när man får sålt slaggen också. Ja, visst. Biogas är ju också en sån. Just det, precis. Jättetydlig. Kan vi gynna biogasproduktion så är det ju också en sån ren extra intäkt för de jordbruk som har. Nu har vi löst gruvfrågan då. Ja. om man går in på biobränslefrågan. Jag tänker, Miljöpartiet har väl lite tuffare kan jag tycka. Sådär, att miljökonflikterna är ju jobbigare för ett miljöparti kan man ju tro. Hur är det med biobränslefrågan? För det där kan man också höra i liksom, olika tonlägen. Och miljörörelsen har också sprungit iväg på ena kanten. Vi ska ju ha mer biodiesel, tänker jag, för reduktionsplikten, och vi ska ha mer trä, och ska vi skydda mer. Alltså, hur ser du på, för den första frågan, biobränsle, bejakar du det som ett bränsle, även om det då släpper ut koldioxid, så det är biogent. Vad säger Miljöpartiet om den
diskussionen om biobränsle. Hur teknisk får jag bli? Ja, massa folk kan hänga med. Men, ja, men det finns ju folk som säger att koldioxid är koldioxid. Ja. Säger du också så? Jag skulle säga så här. Målet måste vara helt utsläppsfritt. Mm. Dit måste vi. Vi måste stoppa de utsläpp som vi genererar. Så målet är inte förbränning av biobränsle? Absolut. Det måste vara målet. Men med det sagt så har vi ett akut behov av att stoppa lönsamheten i fossila bränslen. Mm. Vi måste få helt slut på användningen av bensin och diesel och olja. Oljebaserade produkter, naturgas. Det tror jag är det där vi måste komma snabbast fram. Och i den övergångsperioden, så länge vi har förbränningsmotorer och i de sektorer där förbränningsmotorerna än så länge inte har så bra alternativ, där måste vi använda biobränslen för om vi någonsin ska kunna kapa beroendet av fossila drivmedel. Mm. Så att det är ju den övergången som är nödvändig. Då blir ju nästa fråga, och jag ska säga också att anledningen till att jag uttrycker mig som förbränningsmotor, det är också därför att vi måste börja prata om energieffektivisering. Mm. Vi har energi som ska användas på rätt ställen till rätt saker. När vi ska driva fordon så är inte förbränningsmotorer effektiva. En elmotor är oerhört mycket mer energieffektiv än vad en förbränningsmotor är, och därför är det dumt att hålla fast i de metoderna där det inte är nödvändigt. Men om man då tittar på om vi ska ha under en övergångsperiod också använda biobränslen. Mm. Ja, då behöver vi ju igen använda rätt energi på rätt ställen. Mm. Och här tror jag att vi har det här är en utmaning tycker jag i debatten. Mm. Därför att det finns en så stor önskan att hela tiden säga ett till ett. Detta ska bytas ut mot detta. Mm. Ett till ett, enkelt. En lösning på alla problem. Det tror inte jag i framtiden. Jag tror att vi måste ha en väldigt differentierad energiproduktion och energianvändning framåt om vi ska gå i mål med de här sakerna. Och då, till att börja med, så behöver biobränslen produceras av restprodukterna från det svenska skogsbruket. Inte genom att vi använder fullvärdigt virke, inte genom att vi importerar från andra ställen, utan att vi faktiskt får till den. Då finns det andra saker vi behöver göra i energisystemet. Men jag tar mig lite friheten här nu. Det här är ett system och det är komplext, men det är också fruktansvärt roligt när man börjar tänka på det. Vi har till exempel, för vi pratar om energi i Sverige just nu, om energiförsörjning, fast vi egentligen då ofta pratar om el. Och det är inte samma sak. Energi är inte samma sak som el. El är en form av energi, men energi är väldigt mycket mer. Ett jättetydligt exempel är kraftvärmen och fjärrvärmen. I våra fjärrvärmesystem så har vi en helt unik möjlighet att lagra värme och därmed lagra energi. Vi skulle kunna ersätta en ganska stor del av den fjärrvärme som idag bränner flis med solvärme. När vi pratar om solkraft så pratar vi nästan alltid just nu bara om solel. Solel är igen ett jätteviktigt tillskott, är i förhållande till solvärme ett ganska ineffektivt sätt att omvandla till energi. Jag har varnat för att det skulle bli tekniskt. Ja. Men så här finns så finns här en kedja. Det är ju det här som gör det svårt i en partiledardebatt där varje inlägg får vara 30 sekunder, så är ju inte det här systemet superenkelt att få fram. Men om vi kan flytta över så här, bort med biobränslen ur kraftvärmen och fjärrvärmen, in med sol där, då frigör vi biomassa som vi under en övergångsperiod kan göra biobränsle av. Då får vi bort fossila drivmedel, och när vi dessutom får in elektrifiering i till exempel transportsektorn och då kan använda elen till det som behöver drivas av elmotorer istället för att använda el till exempel uppvärmning. Mm. Ja, men då börjar vi använda rätt energislag på rätt ställe. Ja. Och då hamnar vi igen där, då blir det mycket, mycket effektivare. Mm. Och då kan vi också klara den här övergången utan att vi därmed måste låta reduktionsplikten till exempel gå ut över biologisk mångfald i skogen, för att vi klarar inte klimatkrisen om vi istället orsakar en naturkris. Mm. Så spännande. Vi tog fram en biostrategi. Ebba sitter här och tog fram den. Med också många företag och andra aktörer. Mm. Och det var just det här pusslet som du berättade om. Mm. Att man kunde frigöra från just värmesektorn. Mm. Men det också dök upp var ju att liksom, för jag tolkar ju det som att du tror på elektrifiering av personbilar, lastbilar, allt egentligen som markrörelser. Mm. Vilket innebär mer batterier, och du har ju sagt ja till det här kombo med cirkularitet och gruvor. Då tänker jag,
flyget då, det tror ju Primera för många att det är det som är slutkunden. Mm. Vi ser inte en annan lösning i luften riktigt än. Mm. Kan du acceptera det som också en övergångslösning? Även om du i princip då säger att förbränning behöver vi inte hålla på med. Hur ser du på den flygkunden som kanske inte har hittat ett alternativ? Mm, jag tycker att man även där behöver kanske tänka ett varv på energieffektivisering. Ja. Och vad som är effektivt. Och då kan man ju säga att landtransporter, gummihjul mot asfalt är inte energieffektivt. Det drar väldigt mycket därför att det motståndet rent fysiskt innebär att det är tyngre och behöver använda mer energi för att transportera samma vikt. Stålhjul mot räls, betydligt mer energieffektivt. Fartyg som går på vatten, sjöfarten, är väldigt mycket mer energieffektivt. Flyg är inte energieffektiva per vikt överhuvudtaget. Utan då behöver vi ju igen titta på vad kan flyttas över till land. Mm. Hur kan vi få transportsystem som gynnar energieffektiva transporter i första hand. Mm. Och där vi använder ineffektiva transporter till det som där det inte finns några alternativ. Det vill säga hur flyttar vi över så mycket som möjligt från flyg till mer energieffektiva transporter. Och sen använder bara det där flyget verkligen är nödvändigt. Mm. Det tror jag är där vi behöver vara. Dämpar aktiviteten kan man säga. Men det tror jag är nödvändigt tills dess att vi har en lösning. Tills dess att vi har en lösning där flyget är utsläppsfritt så måste vi titta på hur vi flyttar över till mer energieffektiva. Man ska till New York och förhandla klimatfrågor exempelvis. Då är det svårt att ta sig på andra sätt än med flyg. Så och är då det. Får det vara biodrivmedel kanske ett tag till där då. Men, precis, men om man då istället kan rusta upp järnväg så att man kan ta sig mellan Göteborg och Stockholm istället för att hålla på att flyga mellan Göteborg och Stockholm i och för sig. Frågan mig så är faktiskt idioti redan idag. Ja. Med tanke på, där kan vi prata tidsineffektivitet istället med tanke på hur lite man får gjort på den sträckan. Men kan man flytta över de transporterna, samma sak Malmö-Stockholm. Mm. Att hålla på att flyga inrikes mellan Malmö och Stockholm där vi har så stora möjligheter att ha snabba tåg istället. Mm. Men det är inte särskilt effektivt. Utan vi måste se den kedjan hela tiden i växlingen. Vi har delar av Sverige där det aldrig kommer vara aktuellt att bygga räls. Mm. Därför att underlaget kommer vara för lite. Det kommer vara en för stor belastning. Mm. Det är också bara det byggandet. Där behöver vi elflyg och andra typer av flyglösningar. Ja. Det tror jag inte är någon tvekan om. Mm. Men kommer vi ihåg att ha fokus på inte transportslaget i sig utan på energieffektivitet. Mm. Vad är det energieffektivt? Då blir det ganska enkelt att se att vi måste flytta så mycket som möjligt över från andra transportslag än flyg. Mm. Och då blir det ändå lite kvar på flyget, men du dämpar all onödigt flygande kan man säga. Och så har du lite grann kvar till där vi inte kan köra järnväg till New York. Eller... Ja, och sen måste ju de utsläppen, precis som alla andra utsläpp, kosta. Ja, för att vi har ju en fascinerande struktur på vilka transporter som kostar vad idag. Som ju igen, om vi tittar på hur systemen är riggade, är helt absurd. Så att i Sverige så är det billigast, du har minst avgifter i om du ska transportera gods till exempel, när du transporterar det som minst effektivt. Mm. Så att flyg och väg har mycket lägre avgifter för transporterna än vad järnväg och sjöfart har. Mm. Och det kan man ju fundera ett par varv över hur det har blivit så. Men det är ju, jag tror alla som har försökt köpa frakt är medvetna om hur svårt det är att få ekonomi i frakt och svårt det är att få plats också på järnvägen idag för att det är så trångt. Men där har vi ju det absolut mest energieffektiva sättet att flytta gods till land. Och tittar vi på sjöfarten och möjligheterna att ställa om sjöfarten så har vi ju ett land med lång kust. Så att med effektivare sjöfart och med lägre hamnavgifter och med billigare banavgifter så skulle vi ju kunna igen styra till en helt annan typ av konkurrenskraft på de godstransporter som faktiskt släpper ut minst. Mm, spännande. Nu har vi 7 minuter kvar ungefär. Mm. Jag tänker så här, du var ändå rätt så kaxigt tyckte jag säga liksom att men 2035 då kan vi vara klimatneutrala. Mm. Det kommer inte att folk kommer inte deppa ihop och känna att det var ett jädrigt tufft det här. Mm. Då tänker man, vad är då hindret? För ibland undrar jag, liksom, vad sitter trögheten någonstans? Alla vill ju och vi fattar ju läget och sådär. Och du som är ändå politiker nu, vad är det för hinder som du ser? Alltså, varför kan du inte bara ösa på? Vad blir det svårt politiskt att få majoriteter? Mm. Och varför? Alltså,
det har ju bilden som har satt sig om att det måste bli besvärligt och plågsamt med klimatomställningen, den är ju ett jättestort hinder. För att det är ju ingen politiker som vill gå ut till medborgare och väljare och säga att det här kommer bli asjobbigt. Och det, när, så länge den bilden hålls i att det är det som krävs för att det ska gå snabbt, ja, då är det klart att då kommer det finnas ett jättestort motstånd. Och det tror jag är väldigt, väldigt problematiskt. Är ni tydliga själva där, tänker jag säga, att, liksom att fossilfritt 2035, no worries, vi fixar det här, det blir inte jobbigt. Ja, men det kommer inte gå utan förändring. Och nej, det är en jobbig förändring? Alltså. Jag tror att den blir jobbigare ju längre vi fortsätter lura in människor i fel. Och var är det jobbigaste i livet? Var dyker smärtan upp då i så fall? För företag som inte är med på noterna och börja fundera över hur behöver min affärsmodell förändras i det här. Kan du nämna något företag? Nej, jag tänker så mycket politisk självmordsbenägen är jag inte. Kan vi ta det sen? Alltså, var är det någonstans egentligen? Ja, men där man inte, jag tror till exempel att om vi inte går in nu med kraftiga stöd till åkerierna för omställningen till elektrifierade transporter till exempel, så kommer det att bli jättetufft. Mm. Och det kommer det att bli, även om man skulle införa alla de lättnader och de utsläpps, som också blir utsläppsökningar då, som föreslås från olika håll och kanter nu, så är det här jätteskakigt framåt. Mm. Därför att vi har inte sett slutet på att oljepriserna kommer att hoppa upp och ner som jojoar. Okay, så där kan det gå in. Och där finns ju idag, och det är ju det här som är så sorgligt. Hade vi gjort det tidigare och snabbare. Men nu har vi inte gjort det. Nej, och då måste man göra det nu. Mm. Det är ju inte ett argument för att inte göra det. Därför att när vi får en efterfrågan på även tunga maskiner och tunga transporter som är eldrivna, ja, men då har vi också möjlighet att komma snabbare fram. Sen är ju reduktionsplikten nödvändig i det här för att fasa ut beroendet av bensin och diesel. Vi kommer inte runt det. Nej. Sen är det inte slutmålet, men det måste till under en övergångsperiod. Och då måste det också finnas förutsättningar för de företag som ska leverera på det. Så att det görs på ett bra sätt. Är det drivmedelsfrågan som är den svåraste politiska... Om vi tänker trögheten, vad finns trögheten i förändringen här? Vad blir jobbigt för en politiker? Hos medborgarna just nu så tror jag att det är en stor fråga och därmed påverkar det också politiken. Ja. Och där skulle vi behöva en mycket mer positiv debatt och mycket starkare stöd att se till att det går snabbt över nu. Så att också, för det är ju det också, om hushållen ska kunna sänka sina kostnader snabbt nu när vi går in i, vi har en stegrande inflation, vi har ett tufft läge på i världsekonomin. Det kommer ju drabba dem kanske allra hårda som inte har råd av bil överhuvudtaget när matpriser ökar och annat. Men ska hushållen sänka sina kostnader så behöver vi ha stöd till energieffektiviseringar och vi skulle faktiskt behöva stöd också för fler att byta över till el för att kunna sänka sina transportkostnader. För det kommer att vara betydligt billigare. Typ alltså. Ja, konverteringsstöd men också då ökat bonussystem. Om man tänker sig då, sån här, avslutningsvis då, tre viktiga reformer eller beslut som ni skulle vilja ta i maktposition som skulle skapa förutsättning för 2035. Målet. Vad skulle det vara så att man tänker, men det där kommer MP att driva då? Fler sektorer in och skärpningar i utsläppsrättssystemet, för det får väldigt stora, får väldigt stor påverkan på industrin. Bort med alla fossila subventioner. Vi kan inte fortsätta hålla liv i den här felriggningen av systemet där fossila drivmedel och fossila energikällor får subventioner. Och exempel på en sån grej skulle vara då att man tar bort... Men skattereduktionerna på diesel till exempel kan vi inte hålla fast vid. Vi måste istället lägga de pengarna på att fler får ställt om. Därför att vi bygger in kostnader framåt. Vi bygger in en fruktansvärt orättvis situation framåt för de som gynnas kortsiktigt men förloras oerhört mycket på det långsiktigt. Och sen skulle jag säga cirkulariteten. Att vi får nästa mandatperiod ett rejält stort grepp på både lagstiftning och ekonomiska incitament för att vända förädlingskedjorna i materialsektorn. Det är, tror jag, en av de absolut viktigaste. Ja. Sen kan jag fortsätta med många till. Det var de tre viktigaste. 224 förslag. Nu sitter folk här och folk sitter framförallt hemma och dricker kaffe eller på väg till jobbet och sådär. Vilka aktörer i samhället skulle, för alla politiken kan ju inte göra det här själv. Om du får bjuda in andra sektorer, aktörer, grupper, vad skulle du önska av
de som lyssnar nu, vad kan de bidra med för att möjliggöra den här förändringen? Ja, men det så tycker jag att, såklart att färdplanerna, jag menar, det finns ju en anledning, en ganska miljöpartistisk anledning till att vi sitter här idag. Alltså, planerna är jätteviktiga för att också ge knuffar åt politiken, att man ser att det här kommer från näringslivet. Det blir mycket svårare att argumentera mot det också. Mycket bättre när man kan peka på att här finns det företag som vill detta. Det är inte ett miljöpartistiskt särintresse som ju vissa partier gärna vill utmåla alla förslag som. Så att näringslivet blir en jätteviktig samarbetspartner i detta. Och jag ser ju också mycket som drivs från näringslivet. Det jag skulle önska mig av intresseorganisationerna kring näringslivet, det är just att man faktiskt funderar över hur man gynnar nya företag. Hur man gynnar nya innovationer och nya affärsmodeller snarare än att bara bevara de befintliga. Mm. Därför att det tror jag det är en överlevnadsfråga för svensk konkurrenskraft också framåt. Att vi inte hamnar i att vi får politiska reformer och politiska förslag som bara går ut på att bevara status quo. Mm. Utan faktiskt driver framåt. Så det skulle jag nog önska mig. Jo, och akademin. Akademin också. Just det. Men vad härligt, det var frukosten det här. Tack Märta, det här var tredje samtalet. Vi får se om vi får ett samtal till efter sommaren. Vi har lagt lite krokar och folk vill. Vi får se om vi hittar almanackor som fungerar. Stort tack, jättekul att ha dig här och kul att höra dina tankar och hur du reflekterar över att nå ett fossilfritt och klimatneutralt Sverige 2035. Exakt. Tack. Tack så hemskt mycket.